Tack för det, Bob. Ja, här är vi nu på platsen där det hände faktiskt för mindre än en timme sedan. Med oss har vi också den söta lilla vackra skolflickan Rebecca Molin. Och du har också bevis på att den här utomjordingen verkligen existerar. Ja. Han såg förskräcklig ut och han försökte ta sig in i mitt rum. Nej. Var någonstans ligger det? Gjorde jag inte alls det. Där uppe är alltså... Det där är ingen utomjordling. Det är jag. Här är alltså ett foto på... Jag vet hur det känns. Jag kände likadant själv ibland när jag var 13.